testa att skriva när jag var i 20-årsåldern. Jag blev refuserad såklart och jag tänkte att när jag blir äldre så ska jag testa igen. Och nu har det gått 30 år. Jag går alltid in i ett nytt eget kreativt projekt oavsett vad det är innan det förra har nått vägs ände. Under tiden vi avslutade en dokumentär om höns och hårdrock så tog jag tag i det här. Ja. Jag har då bestämt mig för att jag ska skriva en bok eller en roman. Jag behöver någonting att hela tiden uppta min hjärna med. För jag vet inte varför, men det är det enda som får mig att må bra. Det kan ju låta lite sorgligt. Men det finns det är en kopplat till ett driv också. Som gör att många nog kanske tycker jag är lite jobbig. Att jag kanske är lite mycket på. Att jag vill gå för snabbt fram. Och så. Men det får man väl ta då. Men i vilket fall som helst så jag ger ett år. Så får vi se hur långt man kan komma på ett år. Jag är snart 50 och jag har väl inte riktigt tänkt att jag blir så jättemycket äldre än 50. Och så jag börjar känna mig lite, jag vet inte varför, men jag börjar känna mig lite stressad över att jag aldrig kommer att hinna göra alla de grejerna som jag skulle vilja ha hunnit. Idén till hela historien kommer ju från en sann historia som jag har fått berättad för mig någon gång om någon vars släkting råkade ut för en liten isolerad händelse. Och det är den händelsen som jag har lagt bakom örat och som jag sen plockade fram och knöt ihop den till någonting helt annat. Men det var den isolerade händelsen som blev som växte ut till en helt annan historia. En roman helt enkelt. Så får vi se vad det blir av det. Sen har jag sökt beskrivningar från folk som har rest i Sovjetunionen på 80-talet. Som jag kan använda mig av när jag beskriver miljöerna. Och det gav ganska mycket faktiskt. Så har jag beställt en turistkarta från Leningrad från 1981. Så det är på väg, jag har beställt på eBay. Så jag får lite grepp om hur städerna ser ut. Där större delen av historien kommer utspela sig och hur vägarna såg ut. Framförallt då mellan Moskva och Leningrad. Så att ja, sakta men säkert går åt rätt håll. Så fort som man sitter och inte har någonting att göra egentligen så har jag nu någonting att göra på all den tiden som blir över. Både när barn har somnat på kvällarna eller när man sitter på jobbet och väntar på en svar om andra saker. Då har jag kommit så långt i alla fall att jag ska försöka börja skriva. Alltså jag har ju, grundhistorien finns ju, men jag känner att jag vill göra ordentligt med research innan jag börjar så att jag landar ordentligt. Än så länge har jag bara ett långt dokument med all research i. Vad kostade bensinen 1982 och vad tjänade man? Och hette det Centrallasarettet i Eskilstuna? Ja, det gjorde det. Det hette Centrallasarettet på 80-talet. Och vad fanns mer för företag i Eskilstuna? Och det var rätt intressant för där hittade jag kunde koppla ihop en del saker med de tankarna jag har. Jag tänker ju i bilder hela tiden. Jag ser ju hela tiden hur det skulle se ut om man hade filmat det. Och
Det är så jag kommer att välja att skriva, tror jag. Att jag kommer att beskriva bilderna jag har i huvudet. Jag har gjort klart nu fram till kapitel 11. Och ska börja skriva på kapitel 12. Hela julledigheten hade jag ju tänkt att sitta och skriva jättemycket. Men jag blev sjuk och jag snöade in på att jag ville bena ut små detaljer i varje kapitel först innan jag började skriva mig igenom dem. Och det gjorde jag. Jag har kommit längre än halvväg, så då finns det liksom hopp. Jag har kapitel 16 och 17 kommer jag att skriva ihop till ett kapitel. Och det betyder att jag har exakt 9 kapitel kvar att skriva då. Innan vi vet exakt hur det går för Olof slut. Nej, jag vet ju redan, men ni vet inte. Att skriva är ju självklart den viktigaste delen, och även om jag egentligen inte siktar på bara en bok i början, utan jag vill ju göra någonting annorlunda, så är ju historien grunden till allt. Kostnader då? Ja, det finns ju stipendier och kulturstöd att söka för att hjälpa till med det, men det är ju otroligt svårt att få. Ju längre jag har kommit i historien, desto mer tvivlar jag väl på att det kommer att bli bra. Men jag vet inte. Jag har ju följt planen. Det kändes betydligt bättre halvvägs in kanske än vad det gör nu. Skulle jag få in några stipendier i alla fall, eller åtminstone ett stipendie, då finns det ju pengar till att kontakta en lektör. Får jag ingenting så blir det inte riktigt samma verkshöjd som jag har tänkt. Då kommer jag ju få försöka trolla ihop skit som vanligt. Jag tror inte de ser vad jag ser. Och när jag har gjort ansökningen, alltså det är mycket jobb att göra en ansökning. Det är ingenting man gör på en timme, utan Kulturbryggens ansökan satt jag ju med i 2 dagar kanske. Och Region Östergötland satt jag med 1 dag, och de andra säger att det liksom totalt är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 arbetsdagar ungefär för att bara göra ansökningar. Till ingen nytta. Så nästa gång så är det väl kanske bättre att bara lägga den tiden på att skapa något istället, sen fullständigt skita i alla andra. Eftersom ingen verkar tro på det vi gör. Jag vet inte. Jag gör det som sagt mest för mig själv. Jag tror inte att någon kommer läsa det. Jag tror inte att någon kommer börja publicera det. Jag tror inte jag hittar pengar. Men någonstans inne i en så finns det ju ett hopp om att någon gång ska se att man har någon form av förmåga. Livet är skit just nu. Det är för lite jobb. Jag får inget flyt i ansökningar. Inget. Avslag. 11 stycken tror jag. Eller om det var 12 under 1 år. Det är lite grann som att man skulle vara som förälder, som ett barn kommer och visar. Titta på den här teckningen. Titta, den är fin. Vilken fin teckning. Nej, den var ful. Den hamnar inte på kylskåpet, den där teckningen.
kaffe. Jaha. Luftbubbla i glaset. Ja. Det har gått ett år sedan jag började skriva. Och jag är färdig med historien. Det är idag den 1 september 2024. Jag har då letat upp ett 20-tal förlag ungefär då efter lite research. Vilka som passar bäst och så. Man författar ett följebrev på maxens sida och så skickar man med sitt manus. Håller tummarna. Personliga brevet bra så läser de kapitel 1 och är kapitel 1 bra så läser de resten av boken. Och är boken bra så lägger de dem i högen av bra böcker. Och ur den högen så väljer de ut då de få som blir det förlagets debutanter. Sannolikheten att jag skriver den boken som förlaget plockar in som ny författare är minimal. Den är så liten så att det är bättre att jag går och köper en trisslott och hoppas vinna 100 000 i månaden i 10 år. Min tro på mig själv är inte övertygande hög. Det är ju på riktigt ingen som bryr sig om vad man gör överhuvudtaget. Så är sannolikheten att det skulle bli en bok i slutändan försvinnande liten skulle jag säga. Och det är ju tråkigt. Jag måste ju försöka på riktigt, annars så kommer jag ju ångra mig. Korrektur med språkgranskning. Det betyder att de korrekturläser, de ser till att texten är 100% korrekt. Och det kan även ingå förslag på andra styckindelningar och sådär. Så man kan säga att det är inte lektör, men det är en mer avancerad språkgranskning i alla fall. Så är det där med illustrationer. Alltså när jag nästan var färdig med boken så började jag göra illustrationer till varje kapitel. Som jag sen bestämde mig för att jag inte ska ha med. Som jag sen bestämde mig för att jag ska ha med ungefär hälften av i alla fall. Det blir mycket setbacks och det blir mycket tvivel och mycket ångest och mycket fy fan dåliga och det här kommer aldrig någon läsa det överhuvudtaget. Och varför anstränger jag mig ens? Men det är ju det där lilla i mig som säger att jag aldrig har lyckats med någonting. Som att jag letar efter någonting som jag själv känner att jag har lyckats med. För det har jag ju liksom inte. Ja, jag har. Det beror på vad man jämför med. Men jag har nog väldigt lätt att sätta ribban lite för högt hela tiden. Och aldrig riktigt nå upp till den ribban jag själv har lagt där. Och idag fick jag tillbaka min text från lektören. Så jag kommer gå igenom texten igen. Jag kommer behålla det mesta. Ha kvar vissa saker. Och så att det fortfarande känns som min text. Så att jag har ju att göra minst en månad till. Låt säga att jag har hela november på mig att gå igenom allt. Att Lev har december på sig att kontrollera ryskan. Då kan jag skicka till förlag i
början av januari och de flesta utlovar feedback inom 3 månader. Och då borde det betyda att någonstans i mars ungefär så har jag fått alla refuseringar och kan då ta beslutet för om jag har råd att göra trycka den själv. Och då har jag gjort allt. Har jag kommit så långt så jag får ut boken så den finns att köpa och finns att beställa. Då har jag gjort allt jag kan. Och då har jag åtminstone gjort en bok också innan jag dog. Och nu börjar jag få svar. Stort lycka till med ditt skrivande och utgivning på annat håll. Jag vet att det är ett otroligt svårt att få någonting publicerat. Jag vet inte, man skulle vilja få någon som liksom, den här grejen du har skrivit är bra. Och i min värld så är ju ett bokförlag som säger absolut, vi kan tänka oss att satsa på din bok för vi tror att den är bra. Det är ändå någonting som man har plöjt ner rätt mycket tid att ens få det färdigt. Och pengar då. 15 000 spänn kostar det att få språkgranskningen gjord. Det har gått väldigt lång tid sedan sist jag filmade faktiskt. Jag filmade sista gången i december 2024 och nu är det juli 2025. Men grejen är att det blev lite paus. När allting var färdigt och ivägskickat så har det liksom inte funnits någon anledning för mig att uppdatera. För jag går ju bara och väntar nu på att få svar från förlagen. Sist jag tryckte på Rex så tror jag att jag hade fått svar från 3 eller något av förlagen som jag har skickat till. Men nu är det 3 som jag fortfarande inte har fått svar från. Och jag tänker att det är väl säkert förlag som har glömt att de ska höra av sig till exempel. Jo då, så vi får väl se om allt det där jag har filmat och allt jag har pratat om till kameran om hur jobbigt det är att skriva och följa med och all research och entusiasmen i början och om det här överhuvudtaget blir något. Tveksam. Här har vi förlagen då. Hej då Albert Bonnier, Southside Stories, Norstedts, Romanens försäljning, Harper Collins, Lind & Company, Piratförlaget, Bookmark, förlag Wahlström och Wiström, Polaris, Basar förlag, Modernista, Bokfabriken, Veje förlag, Nona förlag, Forum, Bakgård, Nyslott, Saga Egmont, Ordalaget. Gick ni miste om svenska sladdar. Fuck you. Jag bestämde mig för att göra ett nytt omslag. För jag tröttnade på mitt gamla. Jag visade de 2 olika omslagen jag hade gjort för lite folk jag känner. Och de flesta tyckte jag skulle välja det första. Så jag valde det andra. Man tröttnar ju själv på saker man har gjort själv. Känner jag. Men men jag tog inspiration från ett par olika håll och sen så gick jag upp på kontoret här på semestern i måndags och 3 timmar senare så hade jag gjort omslaget. Jag har börjat att kolla upp allting som har med distribution att göra av boken och alla sådana saker. Och det tar ju tid också. Det ska registreras på bokinfo och det ska fixas distribution och det ska hittas distribution för e-bok och ljudbok ska göras och jag har hittat en kille som ska hjälpa mig att sätta boken i alla fall, för det vill jag inte göra själv. Det känns som att jag vill ha någon som är van att sätta böcker som fixar den inlagan åt mig.
Jag startade ett eget förlag och fixade distribution och allting, så då gjorde jag det. Gör ett par korrrunder, letar efter uppenbara saker och sen är jag nöjd. Jag får ett provtryck. Provtrycket ser bra ut, så när som att det är ett provtryck så kvaliteten är inte 100 på ett provtryck så, utan den blir bättre limmad och det blir prägling på som jag tänkt ha. Och de får en ny inlaga efter korr och sen så trycker de den och sen så börjar jag läsa in ljudboken. Och när man läser en bok högt så ser man felen som hjärnan fyller i när man läser i huvudet. Ofta så ser man inte felen som finns i en bok. De flesta böcker har ju små korrfel. Det kan saknas ett komma eller det är en radbytning för lite eller något ord är felstavat och så. Det är många ord. Och då börjar jag känna att fuck. Kan jag leva med de här korrfelen som jag hittar nu när boken är skickad på tryck? Resultatet är att jag kommer få 700 böcker som är fel. Jag har ju fört koll på hela processen på den här knarrar om golvet. Whiteboarden. Alla gånger som jag har jobbat om kapitlet, har bockat för, hållit koll. Jag har hur jag har tänkt, vad jag ska göra, vilka pengar jag ska söka, korrektur. Den har följt mig sedan 2023 den här, och den här går vi knappt att få bort för jag har suttit så länge. Nej, precis. Olofs journal ligger öppen och den gröna skrivbordslampan fastskruvad på bordskanten kastar ett skarpt ljus över det tragiska pappersarbetet. Lampan behövs visserligen inte. Lysrören i taket badar hela rummet i ett blågrått disigt sken. Ett av rören flimrar precis lagom mycket för att inte bli utbytt. Det är som om hela universum konspirerar för att göra Olofs sista dagar så glåmiga och tröstlösa som möjligt. Han som bara känt en ihållande trötthet och kanske en handfull andra oklara krämpor som man väntar ut snarare än söker vård för. Fan håller du på med? Ska du inte vara hemma med familjen och barnen och inte hålla på med egna projekt så mycket? Men tydligen så är jag okapabel till att vara en tillräckligt bra förälder. Jag är okapabel till att göra en film som går tillräckligt bra. Och jag är okapabel till att göra tillräckligt bra saker så man får en bra lön, så man får en bra pension. Och nu återstår det bara att se om jag är otillräcklig på att skriva också. På sätt och vis kan man säga att det är lite av en förbannelse också. Att jag kan inte sluta. Stoppa mig någon. Men å andra sidan, om det är det här som får mig att faktiskt fungera som människa och hålla näsan ovanför vattenytan, att hålla på så här, så kanske det är värt det. Och kanske gör man några människor lite gladare på vägen, oavsett om det är med en festival eller ett skivbolag eller en bok eller en film eller vad det nu kan vara för andra brödjobb man har gjort i de morgonen. Som någon köpte en t-shirt på Carlings som de tyckte var fin. Det var ju kul. Men det lämnar inte någon sån där bestående ett bestående intryck. Här vilar mannen som gjorde det mesta okej. Det är inte så kul att lämna efter sig kanske, när den dagen väl kommer.
Jag har en färdig bok, jävligt välkorrad med väldigt mycket av mig själv i. En bok som börjar som ett utkast till en kortfilm. Jag startade eget förlag för ingen ville ge ut boken. Jag bekostade tryck själv och jag fick avslag på alla stöd jag sökte. Och jag fick själv lösa hela distributionskedjan, både för fysiska böcker och för e-bok och ljudbok. Jag har 700 böcker att hitta på något skoj med, vilket jag har gjort såklart. Boken blev exakt som jag ville. Exakt. Fuck alla förlag som sa nej och de som inte trodde att jag hade något att komma med. Jag skrev en bok. Läs den, hata den, älska den. Kanske isolera sommarstugan med den. Vad fan vet jag.